Sen tror jag att vi har Linus från Enhörna, Linus Nilsson. Ja. Ja, det är det. Linus går också bra här. Han har gjort många, många bra lopp här i startlinjen. Och idag blir det ytterligare ett. Bakom honom har vi ytterligare en Akele-löpare. Och så 379 bakom honom. Kom igen, Oskar! Ända in! Kom igen, Erik Martinsson, Akele var det där. Sen har vi en randig enhörna löpare till 297. Heja Anders! Det är riktigt bra då. Heja Anders, kom igen! Bra! Heja Kosta! 321. Var det bra Erik och Erik Anfeldt? Bra lopp Erik. Bra Anders! Och då har vi Göta löpare in. Här kommer nästa enhörna löpare, 107. Klockan har inte gått längre än 33,5 minut nu. Det är riktigt vassa tider nu, hela vägen. De här har klarat vinden bra. Det kanske har blåst åt lätt håll på sina ställen. Här har vi en Götalöpare igen. 116 är på väg in mot mål. Och här rullar de in snabbt. Här ser jag Jakob Nilsson. Gör ett riktigt bra lopp. Han som ligger bakom mycket av Örebros AIKs framgångar här med snabba löpare som tränar. Där är Fredrik Härfeldt, ser jag.
Och där har vi från Huddinge Ulf Eriksson. Och här kommer Johanna Eriksson, känner jag igen på stilen. Vi har också ett bra lopp. 37-23. Kom igen, Lusse! Här kommer Götalöpare in i mål. 388 med ledsagare in. Bra jobb. Och där såg ut som Josefin. Fjärde vågmål, ja det var det. Magnus Judin, en stayer,
Helene Nilsson tar upp jakten på Magnus Jurina. Han var och tittade bakåt här. Ja, ah, han var rätt för sig där. Ja, det var nära Magnus. Ja. Och sen har vi Kenneth från Åsbro. Jobbar sista meter här nu. Kom igen! Härligt! Ida Josefsson gick till Vimor alldeles precis. Mika Valius. Och här kommer Claes Flygare. Härligt Claes! Snabbt på upploppet här. Och går under 43 här i varje fall. Ser han stänger av klockan här. Karvan Tahir i mål också. Han körde snabbdistanslopp idag. Torbjörn Eriksson Glanshammar var tätt följt av honom. Sen har vi 102 från start. Jonas Svensson. Rosmarie, man är på gång. Man har det gått fort här. Det är bra, Rosmarie. Hon går in här kring 43,5 till och med under. Bra. Peter Komet. Nora. I mål där också. Ja, det är väldigt bra. Tack så mycket. Ja, det var det gick bättre än väntat. Det var ju många som var bra tidigare. Ja, han är blåst åt rätt håll också. Men vid bitvis var det riktigt jobbigt med motvinden. Men 31-02 hade han som vann. 31-02? Ja. Enhörna eller? Linköping. Jaha. Ja. Jag ville kunna 31. Men Johnny Björk. Så en dam 167. Samma som dam ser jag. Ja, Cecilia Kleis. Många på bra tid det känns. Skulle jag vara med? Ja, just. Jag har fått en match nu. Men du har stått i vårt segerintervju här nu. Sådana Richard. Är det bra att gå? Anna Nyström, Göta, spurtar in i grön tröja. 329 drar på. Här är en som jublar, sträcker armarna i kyl. Man vet inte om det är pers eller om man är glad för att vara i mål. Det kan vara båda delarna. Bra. Nu har ni gjort det. Kan ni fira lördagen sen? En del av er firar i prisbordet också sen. Kom igen nu Johan! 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 Här, 394. Kom igen, Dina! Startar in mot mål där. Det är Bosse Adolfsson, ja. Precis. Har gjort många startbilar här. Det är bra, Mats. Mats Stenmark, ja, precis. Bra jobbat. Mats Lindström Åsbro passerar mållinjen där. 184 drar på riktigt i sin gröna tröja. Lars Karlsson, Östansjö. 192, också snabb i spurten. Leif Bergqvist, IF Göta i Karlstad. Det är bra jobbat! Här rullar de in undan för undan. Erik Spjut var i mål. 71. Renny från start, ja. Och här kommer också en snabb spurt. Bra jobbat! En laxokos. Pappa!
310 från Örebro AIK. Det är bra. Start går i mål här. Det är bra. 48 minuter lite drygt. Sen har vi en Östansjökille. Det är på Kent! Det är bra. Kent Johansson känner ni igen från Östansjö. Bra jobbat. Flitig långlöpare på de här närkeloppen och inte annat.